En schweizerfranc kostade, när jag var liten, så kostade det faktiskt en svensk krona. Idag kostar den 12. Och det säger ju någonting om Schweiz framgång och om Sveriges dekadens. Vi tenderar att acceptera det mediokra. Och det tycker jag det ska vara slut med. Jag tror att vi ska lära av de här länderna som vi försöker dokumentera i den här boken. Att försöka ta det bästa från de här länderna som har lyckats så mycket bättre. Och det betyder inte att man ska omfamna allting som finns i Singapore eller Texas. Absolut inte. Men vi kan ta det bästa därifrån. Och det finns en röd tråd. Det är att ett land når framgång genom att attrahera rätt människor, rätt företag med rätt förutsättningar. Då kommer man långt. Och det är det man gör i till exempel för Texas till exempel. Det finns massor med skit i Texas. Men man lyckas dra nytta av att genom att skapa bra förutsättningar, till exempel väldigt låga skatter, noll i inkomstskatt, då attraherar man företag och duktiga människor från Kalifornien. Jag tycker Irland är intressant och vi belyser ju Irland här i boken också. Många irländare vill ju egentligen mest dricka Guinness och kolla på fotboll och sådär. Nidbilden, stereotypt, jag vet. Men då måste ju någon annan finansiera det här. Och om man uppskattar att mest dricka Guinness och kolla på fotboll, då är det ju bra ifall någon annan kommer in och gör jobbet. Så då attraherar man bra företag med rätt förutsättningar. Och då trängs Google med Apple. Och det kommer massor med smarta människor som i sin tur säkerställer en viss ekonomisk aktivitet. Och det blir bra för kemtvätten och bageriet och för alla. Och plötsligt har Irland gått från att vara ett av de fattigaste länderna i hela Europa till ett av de rikaste. Politiker kan skapa förutsättningar. Sen kan man ha mer eller mindre tilltro till politikers förmåga att liksom skapa något annat. I Sverige har vi som bekant haft väldigt hög tilltro till det där, men det är en annan sak. I Italien saknar man tilltro till den politiska delen. Och då tvingas människor göra någonting, ta egna initiativ. Man kan inte förlita sig på staten. Nu kanske inte det är något framgångskoncept i sig, men det italienarna har gjort är att man har nu insett att det är rätt bra att välkomna ganska välbärgade människor till Italien. Det är väldigt förmånliga regler till exempel för riktigt välbärgade personer att komma och bo i Italien. Och det har ju visat sig vara väldigt framgångsrikt. Schweiz har 50% högre skatteintäkter. Alltså den schweiziska offentliga sektorn får in 50% mer i skatt än vad Sverige får in. Trots betydligt lägre skatter och att de är 2 miljoner färre invånare. Så det säger ju någonting om, liksom, kan vi få hit bra människor med rätt utbildning, bra företag till rätt förutsättningar, då är det snarare så att skatteintäkterna kan öka. Och de som då gärna ser att det är den offentliga sektorn som finansierar den så kallade välfärden, ja, men då kanske det snarast är så att vi ska gå en annan väg och göra som Schweiz och säkerställa att det är många som betalar skatt. Jag tycker de baltiska staterna gör det väldigt, väldigt bra. Estland, en otrolig framgångssaga. Längst ner, Litauen. Litauen är verkligen open for business, som man säger i Business Lithuania. Man attraherar och verkligen välkomnar företag att komma till Litauen. Och lyckas bra. Och det är just den här liksom vetskapen om att när det kommer smarta människor till landet, då blir det ringar på vattnet. Och då händer det roliga saker. Medskicket till statsministern och till regeringen, det är ju just att inte hålla på att utreda vad det är som har gått snett eller vad det är som man kan göra för att det ska gå rätt, utan bara läs boken, se på de där länderna som har gjort det så mycket bättre. Och det finns en väldigt simpel röd tråd, och det är just att säkerställa att det kommer rätt människor hit, rätt företag med rätt förutsättningar. Och då är det återigen väldigt simpelt. Sänk skatter. Då kan man tycka, ja, men det där låter ju för jävla simpelt. Ja,
Det kanske låter väldigt simpelt, men ibland är det enkelt tänkta också det rätta. Och i det här fallet så är det obestridligen så att de här länderna som vi dokumenterar i boken, det är länder som rent faktiskt har gjort det så.